Blommor och bin har jag lite svårt med som uttryck, för jag tycker att gärna får man vara väldigt rak på sak och tala om saker och ting med deras rätta ord. Det är inte skadligt eller dåligt på något sätt. Men tidigt får man börja, definitivt i dagisålder, ju tidigare desto bättre. Pappan sätter sin snopp in i mammans snippa och så simmar det små babyfrön, kommer ut från snoppen och så möter de ett litet babyägg inne i mammans mage och då kan en bebis börja växa där. Sen när man berättar om det här, hur bebis har blivit till, så är det bra att aningen bredda det och tala också om sex. Och berätta att det här med att göra barn så kan man kalla för sex, men sex är någonting som vuxna mest gör därför att de tycker att det är skönt. Och då ligger man ofta naken och kramas och pussas och smeker varandra på hela kroppen, också på snippan och snoppen. Och sen gärna kan man bredda det ytterligare lite och tala om inte bara mammor och pappor, utan också att om det är två tanter som älskar varandra eller två farbröder som älskar varandra, då har de också sex och ligger nakna och gosar och har det skönt med varandra. Så får man på ett helt naturligt sätt in det här också för småbarn.